Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. I vanliga fall brukar jag vara ute och springa när jag spelar in de här filmerna. Men tyvärr har jag fått en förkylning och det har satt sig på bröstet. Don't look at me, I'm hideous. Så jag tror att jag kommer att ta det lugnt någon vecka för att bli ordentligt fri från det där. Men jag tänkte ändå prata om vad det är jag älskar med att springa ultra. 100 miles är svårt och egentligen alla ultradistanser är svåra. Det är tufft och det gör ont och det är jobbigt. Step 1, you start running. Och man vet inte när man står på startlinjen om man kommer klara att ta sig i mål eller inte. Har man en dålig dag så blir det en DNF. Men trots allt detta så älskar jag att springa ultra. Och jag tror att det är fler som skulle älska det om de bara provade på det. Så här kommer 5 anledningar att älska ultralöpning. Häng med! 100 miles race, the most epic race in the world. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't. Den första grejen börjar redan innan loppet och det är planerandet. Jag älskar det här med planerande, packande. Skit i Göra upp raceplans och drömma om hur loppet kommer att bli. Man vet ju aldrig vad man kommer att få uppleva. Men man kan drömma och fantisera om hur det kommer att bli och vilka upplevelser man kommer att få, vad man kommer att få vara med om. Tillsammans med andra galningar ute i spåret. Man får göra upp planer för om och ifall. Och jag tycker det är fantastiskt roligt att sitta och planera och drömma innan loppet. Och sen att få möta verkligheten ute i spåret. Och se hur alla planer antingen faller på plats eller allra oftast behöver anpassas efter verkligheten. Och det är väldigt roligt. Och det är extra roligt när man stöter på en motgång men redan har planerat för den i huvudet och vet hur man ska agera. Eller åtminstone ha med sig den där smarta prylen som faktiskt räddar den i stunden. Och sen har jag lite vanlig antikospray ifall korna skulle bli för närgångna, så jag bara sprayar lite så försvinner de. Nästa punkt är äventyret. Det är ett fantastiskt äventyr att få komma ut på de här långa loppen. Man får se fantastiska miljöer. Även om jag springer mest här i Sverige på västkusten och på hemmaplan så får jag ändå se en massa olika miljöer som jag inte hade fått se om inte jag hade varit ute på alla de här loppen. Och man får se nya banor och nya platser och man träffar en väldigt massa olika människor, men man får även tid att lära känna sig själv och att vara ensam och att trivas med att vara ensam med sig själv. Varje lopp är unikt och man vet ju aldrig om man kommer klara det och man vet aldrig vad man kommer få med om ute på banan, men man vet att man kommer få med om massa äventyr. Det är det enda man vet. För jag är här. Jag är helt dum i huvudet eller? Nästa punkt kan låta lite märklig, men det är känslan av att nå den punkten där man ger upp. Och att känna att jag har ingenting kvar att ge och bara bryta ihop helt och hållet. Men att sen få samla ihop sig och ändå fortsätta och känna att man har så mycket mer kvar än vad man trodde att man hade. Man klarar oändligt mycket mer än man tror om man bara biter ihop. Låta sig själv bryta ihop, man kan inte komma ifrån det. Men att sen överkomma det, det är det som är storheten i det. De flesta når en gräns någonstans på loppet där man bryter ihop och känner att jag orkar inte mer. Men att då bita ihop och sen ta sig vidare och komma hela vägen i mål, det är fantastiskt. Och även om man inte kommer i mål så kan man komma bra mycket längre än vad man tror. Och när man väl ger upp, då har man väldigt mycket mer kvar i tanken än vad man trodde att man hade. Om man bara kan hitta ett sätt att nå det, då kan man lära känna sig själv på en helt ny nivå. Och det där kan man ta med sig utanför löpningen också. Att även när allting känns helt hopplöst så har man väldigt mycket mer kvar att ge. Och det finns nästan alltid ett sätt att komma förbi det och att hitta nya krafter. Något som jag älskar med att springa ultra och då framförallt de riktigt långa 100 kilometer och 100 miles, det är att man då oftast får springa på natten. Jag tycker det är jättejobbigt att springa på natten och det är ingenting jag är naturligt bra på. Men jag älskar att göra det. Det finns något fantastiskt med att röra sig genom ett landskap där alla andra sover. Och där det är mörkt omkring en och man ser bara ljuset av pannlampan. Man ser bara precis vad man har framför sig. Och man bara rör sig framåt ut med en förutbestämd bana. Och världen är helt tyst omkring en och man är verkligen ensam. Jag tycker det är en fantastisk känsla. Och har man inte provat på det så tycker jag det är värt att ge sig ut någon gång på natten och bara prova det i alla fall. Cykla eller springa spelar ingen roll, men att vara ute på natten när alla andra ligger och sover. Och bara ta in världen på natten. Det är en helt fantastisk känsla och något som jag tycker att alla borde prova på. Alltså det här går ju inte av för hackor. Vilken natt jag har framför mig nu. Den sista punkten med att springa ultra och att ha sprungit 100 kilometer och 100 miles och klarat lopp som de flesta inte klarar.
Och även att vara med om att bryta ett lopp och att ha gjort det och veta att det inte är hela världen. Det är en fantastisk känsla. Jag behöver inte vara rädd för att anmäla mig till någonting. Jag kan ge mig på precis vad som helst. Och visst, det är inte säkert att jag klarar det, men jag vet att det inte är hela världen att inte klara det. Man måste ibland spänna bågen och man måste även ibland tillåta sig att spänna bågen lite för hårt och se vad gränsen för vad man klarar av finns. Och vill man kan man alltid försöka igen. Och vill man inte så kan man låta bli. Det är helt upp till en själv. Men genom att ha varit med om att komma i mål på lopp där över hälften har brutit och även genom att själv ha tvingats bryta när jag inte kommer längre, så har jag insett att jag klarar mer än jag tror. Och jag behöver inte vara rädd för att ge mig på saker som jag inte är säker på att jag klarar av. För det är en del av charmen att inte veta om man kommer i mål eller inte. Och på 100 kilometer och 100 mil så vet du aldrig om du kommer komma i mål. Stukar du foten efter halva så kommer du inte komma andra halvan. Så enkelt är det. Det kan komma yttre omständigheter som gör att du inte har en chans att komma i mål. Men det är en del av charmen att man inte alltid lyckas. För hade man alltid lyckats så hade det varit alldeles för lätt och inte alls haft samma charm. Inte närheten av reform nog för detta. Jag behöver sätta mig och fundera på mina livsval som har lett mig till den här punkten i livet. Jag vill avsluta med att säga att det är inte lätt att springa ultra. Men det är inte så svårt som många tror. Men se till att träna smart. Bygg upp din träning sakta. Lyssna på kroppen. Öka sakta på distanserna. Det är mycket träning med ultra, det går inte att komma ifrån. Men det är inte så tuff träning som många tror. De flesta passen är sega pass där man lunkar på och bara kör på kilometer efter kilometer och hittar det här lugnet. Och om man kommer till den nivån så tror jag att det är ganska många som skulle tycka det var roligt. Och se till att trycka på prenumerera-knappen för att ta del av ett sätt att göra det på. Jag säger inte att det är det enda sättet. Jag säger inte ens att det är det bästa sättet. Men det är ett sätt att göra det på. Och det är det sättet jag gör det på. Och om du gillar den här filmen så visar det genom att trycka på gilla-knappen här nedanför. Och skriv gärna även en kommentar om vad du gillar med ultra. Så ses vi i nästa. Hej då! Ska vi bada? Nu var det slut.